mot Lindbom. Ribbik som gör det ganska svagt från början, så att man kommer upp här, att Nygren får det läget, men så hoppar pucken studsar och Magnus Nygren tappar den. Men han gör absolut går direkt när får den. Kolla vilken fin passning här, Marcus Nilsson i bra läge. Nilsson i vänsterbildkant någonstans där, han också fri. Och han åker i baklängesåkning också, så det är lätt att se. Via Tomasek finns kan, eller läge här på vänsterkanten. Där Per Åslund. Tomasek som redan vet vad han ska göra, som sätter den över klubban. Pucken den här gången. Jeremy Grollo hittar fint här och för Ögren. Och det är 3-1 Färjestad. Som har pucken tidigare, lägger bort den. Uppfarten, här kommer Joakim Nygård. Och den pucken är i mål. Ja, det ska ringas på det också. Det är i alla fall Keito som ser till att fäller Nygård. Det är det som gör att han åker in. Ja, den glider ju faktiskt in där. Ja, nej, det ser faktiskt ut som det är ett mål egentligen faktiskt. Även om...